Och de första 30 som kommer, de får den för 15 spänn. Det finns hemliga menyer på Stockholms restauranger. Och de här hemliga menyerna, det skapas för att det är en hungrig person som kommer in och rör om i restaurangernas menyer. Och jag tänkte ta med er till två ställen där jag har hemliga menyer i Stockholm. Det första stoppet är här på Linnégatan, där ni ska omfamnas av den ostigaste, mest karamelliserade, peppriga cheeseburgaren som finns i Stockholm. Tjena, oj. Bra. Det är bra, det är bra. Själv då? Jag har precis berättat att jag ska avslöja en av mina största hemligheter. Uff, nej snälla. Vi vill inte ha mera tryck. Nej, men jag har ju min hemliga burgare här. Min som de helst inte vill göra, men nu kommer alla få möjligheten att göra den. Köket hatar. Ja, så jag beställer en Roy Cheese. Roy Cheese. Roy Cheese. Då kör vi en Roy Cheese. Då är vi inne nu i det heligaste rummet på BAP. Hjärtat, spisen. Och jag vet att sist jag satt en grej på menyn här, då hatade de kockarna mig här. Jag gjorde, när jag hade den här. Ja, det var... Chop Troy, det var det jobbigaste som kunde komma in i bongen. Roy hittade alltid lösningar på att göra det ännu jobbigare. Men nu har jag en ännu jobbigare. Min Roy's cheese, så kör. Vi köper en Roy's cheese. Det vi ska göra är, det är en triple cheese. Det är 50-50-50. Ost. Mycket svartpeppar, bra karamelliserad yta, perfekt rostat bröd, pickles, senap, ketchup. Och sen kommer det hemliga trixet som gör den till lite moisy. Sen som alla vet, Roy, extra svartpeppar. Roy, vill du ha ännu mer? Alltså när det är tre lager så då funkar det. Hade det varit dubbel hade det varit mer, men nu är det tre så det blir perfekt då. Han gillar när det är svartpeppar mellan tänderna. Mm. Visste du att gommen kan bara uppfatta 17% av svartpepparsmaken? Vilken tur! Det är precis. Jag fick lära mig det här om dagen när jag var på en grej med Mattias Dahlgren. Då visade han ett trick där, så åt vi alltså hur mycket svartpeppar som helst, alltså nerkletat i en majonnäs typ. Okej. Det är verkligen så. Och svartpeppar, det är en umami-bärare. Så tricket till en perfekt burgare är mycket svartpeppar. Mycket svartpeppar. Precis, och när vi pratar crust, då är det här vi pratar om. Det är det här hur det liksom har blivit krispigt. Det är det här som gör att det blir... Sen ska det vara trippelost, vädde. Och det här som är grejen, inget trams här under. Typ som sallad eller någonting, utan köttsafterna ska glida rakt ner i brödet. Lite ketchup, senap, lök, ordentligt med pickles. Boom. Och sen folie. Så får den ligga och ånga till sig här. Så, två Roy special. Alltså grejen är, det händer ju någonting med hamburgaren när man slår in den i folie så här. Det blir som en liten ångmaskin. Och resultatet blir att... Ser ni att den ser ut som en känd hamburgare? Liksom när jag ska synda och sitta i trafiken, en McDonald's triple cheese, den är ju alltid... Kladdig. Den är sjukt god. Så här. Är en perfekt triple cheese. Och kan jag ta det? Ja. Och nu är det ingen secret längre. Det är bara en secret mellan oss. Det här är verkligen den perfekta cheeseburgaren. Tre lager kött, karamelliserat alltså. Vi pratar. Det fräser. Det blir så här. Mycket pickles, mycket ost. Hela vägen fram till jul så kommer ni till BAP och säger ni en Roy cheese, så får ni den här.
Och de första 30 som kommer, de får den för 15 spänn. Du sköter bocklistan. Ja, jag eller någon i baren. Ja. Okej, okay, nu ska vi till nästa secret menu. Och du ska få dig en råbiff till oss som du aldrig har ätit. Wow. Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest how it beats when you put your hands. Så där, nu är vi i Gamla stan och på det stället där jag går när jag ska äta råbiff precis som jag vill ha den. Så här på Omi så får jag beställa en liten specialare. Okay. Jag tror du kommer älska den här. Jag har inte ätit råbiff på godare sätt alltså. Är det något speciellt med den? Libanesiskt sätt eller? Ja, det är libanesiskt sätt, men det är också tillbehören som gör att den blir okay. På topp. Intressant. Hallå! Ja. Det är bra. Så nu är vi här för att avslöja den här hemliga off the menu kibenej råbiffplattan. Alla ska komma och beställa den här jobbiga tallriken nu. Så, det är inte så mycket att vänta på. Nino är sugen på att prova den. Jag är extremt sugen på råbiffen. Är ni hungriga på råkött? Ja, nu kör vi. Ja, vi kör. Ja, kör. All right, vad ska vi kalla den här för då? Om någon kommer och vill beställa den här. Royal. Råbiff Royal. Råbiff Royal. Råbiff Royal. Så om men ta det lugnt, alltså kom inte alla samtidigt. För det här det är handjobbat. We pay respect to our... Råbiff. To our råbiff, liksom. Ja. Ja, kör. Ska vi köra ox innan lår som är dubbelmald. Det här är bara kött utan något. I den här blandningen har jag lite lök. Bulgur. Så där ungefär. Lite chili, både grön. Och rädd för lite mera hetta. Några myntablad. Lite svartpeppar. Och lite kryddpeppar. Lite paprikapuré, det är chili paste. Sådär någonting. Det här är lite hemligheten alltså. Va? För du får den så här krämig och god som den är va? Den balanserar du både smakerna med och krämigheten. Mm. Det är isen. Så jag börjar med att mixa det här solo först. Burgaren knyter ju, det är massa vätska i den här. Köttet har ju blod, löken har ju vätska. Så, och sen har vi isen. Och burgaren knyter den här vätskorna tillsammans. Ge mig lite is. Och så salt. Oh. Ja, det doftar ändå. Ja, det luktar. Först måste kocken prova själv innan man ger någon annan att smaka. Precis så som man vill ha det. Grejen är att råbiffen i sig är extremt god. Men det som gör den här till Royal, det är tillbehören. Sättet vi kommer att äta den på. Och det tänker jag blir en... Det blir en överraskning. Det blir en liten överraskning. Så platea upp det här så går jag ut och sätter mig. Japp, yep. Jag ska servera den här i tre olika... Tre olika style. Tre olika style. Mm. Då, här har vi råbiff Royal. Råbiff Royal. Ja. Tre olika sorter. Det är samma bas som jag har gjort här, men nu har jag kört den här med äggen har jag valt att toppa med lite extra gräslök och lite chili. Den här har jag slungat med sen vad heter det? Vårlök och en massa persilja och lite chiliolja som vi har gjort här. Så det är lite hetare. Det här är classic. Classic. Så. Och hur äter man det här då för att liksom få hela upplevelsen? Så nu separerade brödet, extremt viktigt. Sen börjar vi med den vanliga standardråbiffen. Ordentligt så här. Sen tar vi vitlökskräm. Två blad mynta. Lite isad rödlök. Sen
två pommes frites. Och så snurrar vi ihop det så här. Och jag lovar er, kom hit och testa det här. Det här kommer att vara den godaste råbiffen ni ätit. Mm. Gjorde du så som jag sa nu? Mm-hmm. Hela kittet? Hela kittet. Var det inte sjukt? Wow. De gillar det. Det var grymt, det var grymt. Med pommesen var helt underbart. Alltså den är, det är helt otroligt. Helva. Smäll. Och här det har så, vi, lejonmjölket. Lejonmjölken. Lejonmjölken. Den omtalade lejonmjölken. Alltså, och det är ju det här. För att steppa upp ytterligare next level på den här råbiffen. Så är det ju faktiskt ett glas med... Så jag ska göra som han gjorde i Libanon. Då blir det 2/3 arak och 1/3 vatten. Då får man lite extra styrka i den. Något sånt där. Så. Oj, det var tvärtom. 2/3 och 1/3 vatten. Nej, jag gör den starkare. Det här kommer vara extremt starkt. Ja, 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 ja. Det är så det ska vara. Okej. Okay. Sådär, en isbit. Det tog så starkt som jag kan säga. Jag skulle nog säga att jag göra sitt jobb. Jag går nog 50-50 på den här. Vill ha lite mer? Ja, vi kör lite. Färskiga. Vi kör lite. Lejonmjölk. Lejonmjölk. Isen ska hinna smälta. Det här är lejonmjölken. Mm. Den här är inte så stark. Det här är lite orfasta. Lite mer sting. Nej, den här är inte så stark. Få med den här kräman från ägget. Mm. Stoppa här i. Så ja. Pommes och lite lök skulle jag säga. Myntan var viktig också. Myntan. Hela... Det är lite fräsch. Man måste ha hela kittet. Det var riktigt bra. Med ägg ja. Ja. Det här med ägg är en stor grej alltså. Som jag tror tyvärr många missat. Mm. Mm. Och sen den här. Med salladslök, lite extra chili, en pommes frites. Verkligen diggade den med ägget. Ja, det gjorde det va? Ja. Var det den goda stråbiffen du har käkat? Faktiskt. Ärligt alltså? Jo, ärligt. Den är ärligt. Mm. Mm. Känner du vad den här oxinalonen gör? Vilken hög biffsmak den har. Det här är så gott alltså. Kom till Omi. Beställ en råbiff royal. Vi kör fram till jul och sen får vi fortsätta kanske. Men ha lite tålamod, för den här kan ta lite tid i köket och få ut. Det här är lite special, som sagt. När ni beställer den så kanske det tar en liten extra tid att få ut den, men det är värt väntan. Det är värt väntan. Robby Froyal, tusen tack för att ni tittade. Ciao. Mm. Ja, skål grabbar. Du fyllde hela vattenglaset med arakten. Ja.